Kommer rätt röd upp. Framåt, framåt, framåt! Hej! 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 Mycket bra, Linus! Nya löp, killar! Nya löp! Någon möter! Lyfta, lyfta, lyfta! Ja, det är bra! Mycket bra, Anna! Rätta på den här röda! Visa oss igen! Alfred, visa dig! Malje, hem, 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 Malje! Mikael, Mikael! Ja! Mycket bra, Gallon! Jossan! Bra gubbar! Liten! Liten! Det går Linus! Gå inte! Gå, gå, gå! Gå, fila på Felix! Gå in! Nej! Lugna ner dig lite! Nu går det, sätt dig, sätt dig! Bra! Kör, kör! Skär in bara, skär in! Du är snabbare! Bon, copa, bon, bon, bon! Yeah! Yeah! Thank you.
Och Linus, du vet där, du vet där, bra! Åtta! Mitten, grabbar! Bra! Bra, bra, bra! Bra, bra, bra! Ja, det är bra! Petter! Understyr, Petter, understyr! Hej, hej, hej! Vad står och Det är tydlig ju, för fan, kom igen nu! Han drar igen, det är enkelt, det är det. Vad Noah! Kom igen, Elias! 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 Kom igen, Elias